Ja, Marie och Ingvar och ni där hemma. Hur blir då framtidens julmat? Många av de rätterna som vi tar för givna, de kommer att bli svåra att ha kvar. Här kommer jag med risgrynsgröten, får vi se vem som hittar mandeln, va? Har du nötter i? Jag kan inte äta nötter. Det vet jag om, så att jag har gjort den här utan mandel till dig. Ja, men det är ris i fortfarande, eller? För jag tål varken ris eller gryn. Ja, jag kan ju göra en med bara mjölk. Alltså, har du mjölk? Mjölk? Nej, björk. Björkmjölk. Ja, alltså vi har ju björkar på tomten i och för sig, men... Tack, jättesnällt. Jag kollar inte på mig, jag tycker också att han är störig. Så, björk då. Varsågod. Har du värmt den här? Ja, det är klart jag har. Jag kan inte äta varm mat, för att då blir jag först varm och sen kall. Ja, men ät den när den har svalnat då. Nej, då blir jag först kall och sen varm. Okej, ät den när den är kroppstempererad då. Jag har ingen kroppstemperatur. Jag är växelvarm. Min mamma var en ödla. 2040 förbjuds allt köttätande. Men med rätt kontakter så kommer det gå att få tag i. Bacon. Fläsk. Ista. Spick. Flamme. Ursäkta? Ja. Yeah. Har du skinka? Vad? Skinka. Skinke? Ja, ja, skinke. Ska den vara röd? Röd? Röd. Röd? Nej, röd. Röd. Röd skinka? Rökt. Rökt, ja. Ja, det har jag inte. Det hade han inte. Men ni har väl rökt skinka, Marie och Ingvar?